Att exponera rätt handlar om att samla in precis rätt mängd ljus. Så att vi får en snygg och bra bild. Jag brukar jämföra det ganska mycket med att fylla ett glas med dryck jag vill fylla så nära kanten jag kan utan att det rinner över. Om jag inte häller i tillräckligt mycket i glaset, ja, då räcker det inte för att släcka min törst. Och häller jag i för mycket, ja, då rinner det över. Och Om det väl har runnit över, då vet jag faktiskt inte mycket jag har hällt i glaset. För jag vet ju inte hur mycket det var som rann över kanten. Om jag får in för lite ljus, då blir bilden mörk. Då kallas det för att vi har fått en underexponerad bild. Om bilden bara är lite underexponerad, ja då går det bra att ljusa upp den efteråt i något bildbehandlingsprogram. Om den har blivit väldigt underexponerad, ja då kommer den bilden sen att se väldigt brusig ut och ganska trasig. Om jag har fått in för mycket ljus, då säger jag att bilden är överexponerad, då kommer den bli väldigt ljus. Och de partier som har kommit för mycket ljus på, som vi kallar för att de har blivit utbrända, de kommer vara detaljlösa. Om du är lite osäker på din exponering, då är det bättre att få en bild som är lite, lite underexponerad, för den kan vi fixa, än bilden som är överexponerad. Den överexponerade bilden är väldigt svår att fixa till efteråt. Det finns tre olika saker som vi kan variera för att justera exponeringen på kameran. Dels är det hur länge vi släpper in ljus, den så kallade exponeringstiden, även kallad slutartiden. Det andra är objektivets bländare och den är precis som iris eller pupillen i våra ögon som kan ändra i storlek och den styr hur snabbt ljuset kommer in, den styr flödet och också skärpedjupet. Det tredje som vi kan variera, ja det är kamerans ljuskänslighet, det så kallade ISO-talet. Och det gäller att få balans mellan de här tre olika sakerna för att få en korrekt exponering. Man kan ju undra varför det finns så många saker man kan ändra. Men det är så att de här olika parametrarna de ändrar också andra saker i bildens utseende. Så vilket som är bäst, det beror lite på vad det är för typ av motiv vi fotograferar. Vi fotografer, vi pratar om ljusmängd i enheten bländarsteg. På engelska heter det exposure value och därför förkortas det ofta till EV. Ett bländarsteg, det är då en fördubbling eller en halvering av ljusmängden. Om jag till exempel skulle gå från exponeringstiden en 250 del sekund och fördubbla den, det vill säga få en del sekund, och då får jag in dubbelt så mycket ljus. Och då är det ett exponeringssteg i skillnad, ett bländarsteg. På kamerorna idag, när man vrider på kontrolldjuren för att justera då exponeringen, oavsett om det är tid eller bländare, så är det här ett tredjedelsteg. Så Man kan alltså reglera det här väldigt noga idag. Så kom ihåg det att när jag nu i fortsättningen pratar om bländarsteg eller exponeringssteg, då är det alltså just en sån här fördubbling eller halvering. Det vill säga tre stycken hack på ditt kontrollhjul. Dagens kameror har helt fantastisk ljusmätning och exponeringsautomatik. I många fall kommer du få helt perfekta bilder bara genom att ställa kameran i automatläge. Men på den här kursen så går det ut på att du ska lära dig använda kameran själv och få lite mer kontroll. Om du sätter kameran i det här gröna läget som brukar markeras med en grön kamerasymbol, ja då styr kameran allt. Den väljer både tid och bländare och den styr ofta vitbalans och sånt också. Dessutom är det ofta så att i det läget så kan du bara fotografera JPEG-filer. Du kan inte få några råfiler. Sen har vi då lägen som bländarautomatik, programautomatik och tidsautomatik. Jag kommer gå igenom de lägena lite senare i det här kapitlet. Detsamma gäller manuell exponering. Många kameror har också så kallade motivprogram. Det är då exponeringsprogram som är speciellt anpassade för vissa motiv. Det kan vara porträtt, det kan vara sport eller nattbilder. De flesta kameror har också möjlighet att jobba med automatisk ljuskänslighet, auto-iso. Ta för vana och kolla alla bilder direkt efter att du har tagit dem så att de är korrekt exponerade. Om det är viktiga bilder du ska ta, ja då tycker jag att man ska ta några testbilder innan man börjar fotografera, så man kollar exponeringen så bilderna inte är för ljusa eller för mörka. När du kollar på bilderna på displayen så är det så att om du är utomhus och det är väldigt ljust, och då kommer alla bilder att se mörka ut på displayen. Om du är inomhus där det är väldigt mörkt och då kommer alla bilder att se ljusa ut. För du upplever ju kamerans bildskärm i förhållande till omgivningsljuset runt omkring. Som andra ord, du kan inte lita helt och hållet på det du ser, även om du har justerat ljusstyrkan på displayen. Men det finns två verktyg som kommer hjälpa dig. Det ena är histogrammet och det andra är överexponeringsvarningen. Och De här är faktiskt ganska lätta att använda. Histogrammet det är ett diagram som visar hur ljusheten fördelar sig över bilden. Hur stor del av bilden som är ljus och hur stor del som är mörk. Till vänster i histogrammet är den mörka ändan. Till höger är den ljusa ändan. Här ser du nu ett motiv som är ganska rätt exponerat. Och Du ser att det är som ett fjällanskap som går över hela diagrammet men att det klingar av och tar slut i princip innan högerkanten. Och Det är så ett histogram ska se ut. Men exakt hur det här kommer att se ut, ja, det beror på vilket motiv det är. Men lite enkelt kan man säga, ett rejält fjällandskap som klingar av precis så nära högerkanten det bara kan. Här ser du nu en bild som är underexponerad. Nu har hela diagrammet krypit åt vänster. Det är en stor lucka i högerkanten. Det här diagrammet tyder nu på att vi skulle behöva släppa in mer ljus. Vi skulle behöva ha en längre exponeringstid eller en större bländaröppning. Här ser du nu samma motiv fast överexponerat. Nu har hela diagrammet krupit åt höger och det ser också att det är mycket flackare nu. Om du får väldigt flacka histogram, ja, det kan vara ett kännetecken på att det kan vara överexponerat. Men framförallt så ser du att det är som en vägg i högerkanten. Och det betyder att en jättestor del av bilden är nu så ljus den bara kan bli. Stora partier är helt utbrända. Den här bilden ska vara väldigt svår att fixa till efteråt. Fast i vissa bilder så är det naturligtvis okej okay att vissa delar bränner ut. Om du till exempel tar en bild inomhus och det finns lampor med i bilden, och då måste de lamporna få bränna ut. Annars är det svårt för resten av bilden att bli tillräckligt ljus. Samma sak är till exempel om du har glas med bilden. Blänken i glaset ja, de måste ofta få bränna ut. Eller smycken på en person. De är ju jätteblanka. Om inte de bitarna får bränna ut, ja, då blir ofta huden för mörk. Nu tar vi fram nästa lilla verktyg och det är överexponeringsvarningen. Så när du har sett de här bilderna som jag visat på slutet här nu, så har det blinkat i de ljusa partierna. Och det betyder just att de här partierna är överexponerade. Så överexponeringen ihop med histogrammet är ett väldigt bra sätt att bedöma exponeringen. Så kolla var det blinkar för att veta hur det verkar. En del kameror kan även visa histogram i RGB. Det tycker inte jag man har så stor användning av egentligen. Utan jag brukar mest använda det här histogrammet som visar hela ljusheten. Exponeringstid, eller slutartid, det är hur länge kameran släpper in ljus. Ju längre exponeringstid, desto ljusare bild. Exponeringstiden, ja det är om man ska ta en analogin med glaset, så är det hur länge kranen är öppen för att tappa upp vätska helt enkelt. Exponeringstiden mäts i bråkdelar av sekunder. En ganska typisk exponeringstid kan vara en 250 del sekund eller en 500 dels sekund. Ofta så skriver man inte ut bråktecknet inne i displayen på kameran, så står det en 250 där, ja då är det i regel just en 215 dels sekund. Om det dyker upp citattecken bredvid siffrorna, ja då är det i regel hela sekunder som visas. Så det är ganska stor skillnad om det står åtta citattecken, vilket ju är åtta sekunder, eller om det bara står en åtta som är en åttondels sekund. Tider som är längre än en trettiondels sekund de är långa tider. och Då är det svårt att hålla still. Då behöver man ha stativ eller stöd. På tider som är kortare än en sekund kan man i regel hålla stilla. Vilken exponeringstid en bild är tagen på det går oftast inte att se. Det som kan hända är att man har för lång exponeringstid så att man får skakningsoskärpa. Men det andra som kan påverka det man kan se den, det är hur mycket rörelseoskärpa det är i en bild. Och vad det blir för rörelse skärpa på en viss tid, ja det beror naturligtvis på hur fort saker rör sig. Om det är händer som viftar, ja då kanske det blir rörelse skärpa redan på typ en 30-endels sekund och kanske till och med på en 60 del En fundering är, hur ser det egentligen ut om någon springer? Okej, okay, handen på hjärtat. Jag är inte precis Usain Bolt. Jag skulle inte ens komma i närheten av våra svenska löparförmågor på kort distans. Så att om det här skulle vara en riktig löpartävling, ja då skulle du behöva ha kortare tider än vad det här lilla experimentet ger. Men som du ser, här på en femhundradels sekund, då är jag helt skarp. Jag är frusen i rörelsen. Benen är skarpa och håret är skarpt. Om vi tar en 250-del sekund däremot, då börjar det bli en aning rörelseskärpa på ben och håret börjar få lite ludd. Går vi ner på en 125-del sekund Ja, då är det ganska rejäl rörelse och skärpa. Då börjar det bli mycket liv i bilden. Men det går fortfarande att se vem som är på bilden. På en sextiondel sekund, ja, då är jag mycket luddig. Här är det faktiskt svårt att se vem det är som är löparen. Och på en trettiondel, ja, då blir jag bara ett spöke som flyger förbi. Nu ska vi testa samma sak igen. Fast den här gången kommer jag att köra bil i 70 km i timmen. Om du tittar på den här bilden nu på en liten skärm, så att det blir ganska liten förstoringsgrad, då tycker du nog att den ser riktigt skarp ut. Om du däremot sitter framför en stor fin TV, och då ser du nog lite av rörelseskärpan, framförallt om du tittar på bilens antenn, eller på kanterna på dörrarna, och även lite gärna på fälgarnas ekrar. Så den här bilden är faktiskt inte perfekt frusen, den har en aning, aning rörelseoskärpa. Om vi verkligen ska vilja frysa den här bilen som kör i 70km timmen då skulle vi behöva ha en kortare tid än den tusendel som bilden är tagen på. Förmodligen skulle vi behöva ha en tvåtusendels sekund eller kanske ännu kortare. Vilken slutartid vi behöver för att frysa det beror faktiskt också lite på i vilken vinkel ifrån det till bilen vi har tagit det. Om vi skulle ta den lite framifrån eller lite bakifrån så är det lite mer förlåtande. Om bilen hade kört dubbelt så snabbt, det vill säga 140 km i timmen, då skulle vi behöva hälften så lång slutartid för att få samma resultat. Egentligen är det inte så där jättestor skillnad mellan en tusendel och en femhundradel. Det är inte jättemycket rörelseskärpa på en femhundradel heller, fast den är heller inte riktigt skarp. Här hamnar vi i ett sådant där irriterande mellanläge. Det är för lite rörelseoskärpa för att det ska kännas att bilen rör på sig och samtidigt så är den inte riktigt skarp. På en 250-del ja, bara vi få rejäl rörelseoskärpa. Nu känns det att bilen rör på sig, så nu bör man tycka att det är en snygg rörelseoskärpa istället. På en 125-del ja, då växer rörelseoskärpan. Nu tycker jag att det är riktigt snygg oskärpa i själva bilen om man vill ha en actionbild. Däremot har hjulen blivit väldigt fula det är så att ekrarna har liksom dubblerats och hjulen har blivit alldeles ovala. hjulen har blivit alldeles ovala. När man tar bilder för bilreklam och då brukar man istället göra så att man panorerar med bilen så att det blir bakgrunden som blir oskarp och bilen är på samma plats i bilden hela tiden och därför blir ganska skarp. Och Då blir också hjulen ganska okej. Okay. För sen är det faktiskt så att just hjul, just fälgar, ja, är något man ofta retuscherar på bilreklamsbilder. Här ser du ett annat exempel på det här med rörelseskärpa. Den här trucken som kör förbi, där har jag utnyttjat det att jag panorerar med trucken för att få en oskarp bakgrund. Sen har jag använt lite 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 blixt också för att framförallt få den här korgen lite skarpare och blankare. Vatten är en annan typ av motiv där exponeringstiden påverkar utseendet. När du ser den här forsen nu fotograferad med kort tid, ja, då ser du varenda liten virvel och vattnet ser nästan lite hårt och ogästvänligt ut. Ju längre tid vi väljer, desto mjukare blir vattnet och de här små krusningarna de slätas ut så att vattnet till slut ser nästan lite trolskt ut. Så att om du fotograferar en fors ja, då gäller det att välja exponeringstid beroende på hur du vill att den ska upplevas.